Ja, men hejsan, hallå och välkomna till min lilla ME-stuga. Serverhäng idag igen. Och jag körde igång en quarry i förra avsnittet, så att jag har börjat pumpa in jättemycket items i mina hårddiskar här. Så i hårddiskkabinettet. Jag ska göra lite fler hårddiskar och framförallt lite fler hårddiskkabinetter, för att det här känns som att ja, det fylls upp snabbt. Alltså om man har quarries och sånt. Så när jag börjar dunka över massa från andra kistorna där. Här har jag en vanlig så här. Man kan göra så här till exempel. Om vi tar vilken tar vi? Vi tar den där till exempel. Där tar man en hårdisk. Nu kan man ploppa in det i den här kistan. Kolla, vad finns det där? Ah, okej, det var såna där grejer. Så då kan man se direkt vad det sitter i den. Men idag så ska vi crafta någonting som ger en ja, möjlighet att typ göra massa saker. Som ni ser här har vi alla hela inventariet. Eller alla items som jag pumpar in i hårddiskarna. Och här har vi en sorteringsgrej. Då kan vi sortera efter där vi... nu ska man se allt jag har lagrat och vad man kan crafta. Så, nu är det bara där jag har lagrat. Och ni kanske märker att det är samma där vi ser. Och sen gör vi så här. Craftable. Nu ser vi bara där vi kan crafta. Och det är lite tomt där. Så att det ska vi göra någonting åt. Då har jag förberett med att göra såna här items. Jag kan ju visa. Eller i och för sig. Vi börjar med den där. Nej, det kan du inte göra där. Kör så. Så tillverkar vi den. Det är liksom guld och iron och sen en quartz crystal. Så vi ska börja med den. Och det är ett ME assembler containment wall. Så ska vi bygga upp en liten ram här, hade jag tänkt. Ska vi se. Jag har förberett. Jag har räknat ut i förväg hur många jag ska göra. Och jag gjorde för mycket. Vänta då. Där. Så att det räcker. För de blir lite. Ska se. Nej, en högre. Så. Så man måste börja bygga en sån här ram. Och jag hoppas att den här formen fungerar. Jag har inte kollat upp det innan. Jag såg en video när hon gjorde en som var exakt samma fast en lägre bara. Så där. Men nu är den här klar i alla fall. Så här ser den ut. Det där vet jag ingenting om. Vad är fan? Är det någon bugger? Vad fan? Oj, ja, där är ju en hand. Det är ju någon som står här. Vem är det som står här? Hallå, hallå killen. Vem du var? Hallå där. Hejsan, hallå. Det var ju Skoffert. Jag har ju varit och hälsat på några gånger. Ni har ju sett det i mina videos. Men han har ju aldrig varit hemma då. Men nu är han hemma och med. Är han inte alls det? Nej, precis. Nej. Jag är hemma hos dig. Ja, men du är ju hemma på äldreboendet. Ja, Yes, yes. Ja, du ser vilken skönhet till bur jag har byggt här för att ja, stänga in dig. Ja, jag känner mig lite instängd nu. Ja. Så. Nej, jag kom ut. Vet du vad? Jag trodde jag räknade rätt. Vänta då. 1, 2, 3. Nej, jag hade nog räknat på ofantligt mycket större. Den där får vi ta bort. Så, den får vi ta bort. Nu ska vi kolla. Och den får vi ta bort. Oj,
Det här var dåligt. Den kan du få fixa. Ja, jag dyker ner efter den. Ja. Och nu måste... Nej, finns inte sådär. Nu ska vi se om det här blir mer korrekt i uträkningarna. Sådär. Så. Och nu hoppas jag verkligen att det här är... Ja, det var lite större. Ja, det är större, men det är fortfarande... Jag har 4 klossar bara... kvar. 4? Ja, det kan ju inte stämma. Ja, du kan ju, du kan ju göra den 6x5 istället. Ja. I botten. Eller på höjden. Ja, jo, stämmer det då? Ja, det måste du göra. Du förlänger benen i en riktning med 4 klossar. Ja, alltså basen ska vara symmetrisk i alla fall, hade jag räknat på. Hur menar du då? Att nej, men jaha, du hade... Att det ska vara en högre. Nej, men ska det vara... ska du ha sidorna, heter det, helt fyllda eller? Ja, men inte med de här blocken. Nej, okej. Nej, en annan typ av block. Nej, men fem... Om du hade 4 stycken över, då skulle det räcka till 5x5x6. Så att det var ju rätt... Bottenplattan var rätt som du hade nyss. I så fall. Åh! Oh, det var den ju. Ja, men då har du rätt i. Fan vad jag har slagit på stort. Okej, då kör vi om här igen. Det är bara att bygga på. Ja, precis. Allting ska bara höja sen. Ja. Jag gjorde det nu. Yes. Oj. Ja. Det är inte sett. Klar. Hälften. Du får hälften, jag får hälften. Oj, ja. Nu satt jag fel. Fan, är det samma matematisk geni som räknar ut att om vi höjer allting ett steg så krävs det bara 4 för att det är bara 4 pinnar. Ja, typ. Det är inte så mycket matematik, det är mer geometri tycker jag. Oj, nu, nu blev det fel. Fick jag upp den där? Den fick du upp. Ja, du ska få den strax. Nej, men nu fick jag. Så, nej, den fick du. Ja, men du måste ha en till med rund prick. Om du sa att nej, där sitter den för mycket. Ja, där. Så där. Då har vi byggt själva assembly containern på. Nu gissar jag att jag kanske inte har tillräckligt med heat vents. Men vi ska i alla fall klä väggarna med såna här heat vents. Värme ventilationschiffrös grejer. Här, varsågod. Det här kommer inte räcka. Jag hade inte räknat på de här måtten. Jag tror att vi börjar med att fylla de här innan vi fyller sista väggen här också. Jag tror att vi sänker den här en. Nej, alltså vad fel jag räknar. Vi kör på 2. Hur många har du kvar nu då? Jag har 4 stycken efter jag har tagit bort dem där. 4. Och där vi... Ja, då stämmer det inte på något sätt. Nej, vänta ett tag. Vi moddar om där och återkommer alldeles strax. Ja, la la la, nu är vi igång här igen. Jag hade räknat fel på ramen, antal block som skulle vara med i ramen. Så att, nej, du hade ändrat dig i processen, säger vi. Ja, precis. Ja, du räknade ju rätt, fast fel. Ja, precis. Jag hade räknat rätt, men så kom jag på att nej, jag ska ha annorlunda, fast glömde att korrigera genom att ta bort saker. Nu ska vi se, vi behöver... Vi behöver crafting CPUs och pattern providers. Och vi sätter, eller jag sätter. Vanligtvis brukar jag säga så här, vi, för att tittaren ska känna att de är med. Men nej, den där var fel. Men just nu är det bara 12 block att sätta ut, så att det känns som att du kan sätta ut dem. Ja. Du kan få sätta ut här här. Heatventsen. Ska vi se här när det blir. Ta-da! Ta-da!
Nu ska vi även göra en sån här sak. Jag vill ju gömma de här kablarna. Ska träblock, de är dyrbara. Jag kan inte hämta nya. Så där, men nu ska nu vi tar den officiella ingång. Så där. Då har vi den här. Vad den här har för funktion är att den kan lagra massa recept. Och det vill vi ju kunna göra. Nu ska vi bara kapa sönder där och där. Hämta två träblock igen. Sådär. Och sen pangar vi upp oss. Och sen har vi ett hål här som vi kliver upp i. Sådär. Jag kan ju förklara för dig. Den här... så länge saker sitter ihop så tillhör de nätverket. Ja. Och nu måste vi få det här att sitta ihop med det här. Och det ska ju vara snyggt utfört. Och det ska vara... Finns det inte trådlöst till det, utan det är kabel som gäller? Det finns ju trådlöst, men distansen är ju... Nej, jag har inte kommit till trådlöst än i min... det är inte dyrt. Eller jag vet inte, jag har inte ens kollat på hur mycket det kostar med trådlöst, så att säga. Så, vänta, tänker för det. Men då ska det konfigureras och krånglas. Det är bättre att börja med kabel och sen... Ja, precis. Och som i verkligheten så det är mycket stabilare med kabel. Ja, det är ju det. Alla de här 3G och 4G-lösningarna som försöker, ja, men jag har skitsnabbt ut, jag har 4G. Ja, okej, men fan, blir lite snö så går det slut som fan. Ja, och ska man ladda ner lite film eller någonting så, inte ladda ner, alltså lagligt menar jag självklart. Ja, det så finns... det tar ju slut ganska snabbt. Ja, det också. Det är bara problem med det där. Ja. Så. Men jag drar kabel här på undersidan. Du kan ju titta ner. Ja, du har ju byggt igen. Ja, man får ta den officiella utgången. Då ser jag alldeles strax klar här. Så att... Sådär, nu bör den vara ihopkopplad med allting. Ja, ser ut så. Sådär. Nu har vi en sista grej här. Och det är ME-pattern encode. Alltså, pattern, det är ett annat ord för recept. Ja, mönster är väl egentligen. Men ja, precis. I den här kontexten så... Ja, precis. Där tog jag bort det. Jag kan ta tillbaka. Den där sista gillar jag inte att den står just där. Vi sätter den där så har vi... Så får vi flytta den kistan senare, helt enkelt. Ja, vi kan flytta på den. Jag har en tom kista jag kan sätta upp någonstans och... Yes. Ja, det är inte så mycket, det är ju bara fyra grejer i. Fan, där hade jag ju kablar. Jag som gjorde en massa nya kablar inför det här avsnittet. Ska jag flytta undan den ganska mycket eller precis i närheten? Ställ den här. Där blir det bra. Så, nu ska vi se. Det vi ska göra nu... eller förklarar jag vad man kan göra med den här? Jo, man kan... Inte helt. Nej. Vi satte in 6 stycken patternblock. Så. Och när man högerklickar på den här så ser vi att vi är med Molecular Assembler Chamber. Och då har vi 6 stycken sidor vi kan bläddra med. Mm. Så. Och det är en sida för varje block. Och alla de här kan innehålla ett recept. Alla de här slottarna. Aha, och det är några stycken. Det är typ 54 på varje sida. Ja, så då har vi några recept. Och jag hoppas att den här kommer räcka ett tag. Men sen får jag väl utvidga den. Eller bygga en likadan bredvid här. Eller bygga ett AS till receptmaskin. Ja, du måste ju få användning för alla dina block som du tillverkar där. Precis. Så att där jag tänkte att vi kan göra det är att börja fylla den här med recept. Så, och då ska vi börja med att ta en ME-blank pattern. Så. Du kan väl ta en du också om du känner för. Det är den här i mitten här. Så då bara hugga en här från ME-blank pattern där liksom. Vilken är det utav dem? Har du ingen project table?
Alltså, det är den som ligger i crafting-resultatet. Jo, ja, men det är den som är, man gör i Project Table. Ja, ja precis. Men, ja, precis. Men jag hade inga tomma sådana. Tomma så. Jag hade inga fulla här. Eller är jag blind bara? Du är blind. Alltså, du vet vanlig crafting table. Ja. Man lägger in saker och ja. Ligger inte saker redan i crafting. Alltså, jo, så men ja, ja. Och så har du ett resultat. Det här är vad som blir. Ja, så ja. Jag blandade ihop det med de här, du vet till vänster där. Att det var de blanka papperna du skulle ha. Ja, nej. Då är jag med. Ja. Yes. Så då kan du hugga en sån. Och sen ska vi göra recept där. Så att då ska man i och för sig, vad vill vi göra för recept? Vi kan ta ett enkelt här. Om vi vill ha kista till exempel. Kist. Det här var, nu är det någonting som var fel i vårt nätverk här. Så. Det var inte att jag var inne i samma grej där som du krånglade till det. Nej. Nej, vi kollar här. Den hårdisk, allting är, den är online och varför kommer jag inte åt innehållet på hårdisken? Från den här. ME-terminalen kommer, nej, inte här. ME-preformatter. Var det den jag förde in där i? Ja, det var det. Då får vi göra om det. Jaha, det var det. Men det ska ju ändå inte ställa till det. Där vill jag inte ha. Nu ska vi se. Nu får vi mixa lite. Men det här var oroväckande. Den här videon jag kollade på innan, det gick ju felfritt. Ja, så är det alltid. Ja, precis. Ja, jag får ta den här vägen igen. Jo, precis. Det är alltid gå smärtfritt. Och den där vill vi inte ha. Så. Inte för att jag tror att det ska ställa till någonting. Den går ju också i nätverket. Även om det är preformatter. Den behöver man inte ens ha. Den ska kunna stå avskilt. Så vi ställer den här. Så, kom vi in i, nej, ingen tillgång. Men ser till du ingenting i terminalen alls eller? Nej, ser du någonting? Jag har en massa grejer. Det står cobblestone har 92k och 23k cooked chicken och så vidare. Men varför har det blivit, ja, vänta då. Craft. Ja, oh, okej. Okay. Förlåt. Jag hade sortering så. Ja, då. Ja. Du ser där på vänster sida så kan du sortera A, eller ja, först ja, den tredje längst ner, där kan du klicka på den och då får du från början står det view, sorted och craftable. Och sen kan man välja till sorted och sen nästa knapptryck blir craftable. Så det var det som hade fel. Det är bra. Ja, ah, du tittade på craftable, det sa ja, du precis. Förut faktiskt. Ja, precis. Och då var det helt tomt. Jag bara, okej. Okay. Åter till grejen. Vi vill ha lite att se om jag lär den här hur man craftar en, nej just det, det är den här. Så lägger jag in där. Ser du vad jag gör nu om du kollar i I pattern and coder? Nej. Okej. Okay. Men jag tänker så där. Då en code är där. Så tror jag. Jag vet inte. Nej, det var en blank pad. Nej, där gör vi så. Så. Nu ska vi se. Där ska man nog lägga den där. Och sen en code. Pang. Nu har jag en code där med att det är en chest. Och då kan vi högerklicka på den där. Så lägger vi in den. Så. Och då, kära folk. Om jag högerklickar på typ här. Och sen välja till craftable. Craftable, titta där. Då har jag chest där. Då kan jag välja en eller 10 till exempel. Men väljer 3. Begin. Så. Och då ska jag crafta det där. Och det kan ta en liten stund. Tror jag.
Eller, och de vänta. Hamnar då? Nej, vänta då. De lär ju hamna där. Jo, de ligger där, ja. Under stored. Alltså i samma... Du får, ja, precis. Du får sortera efter stored istället. Och sen söker jag då på chest. Eller så ligger den på första sidan. Nej, inte för mig. Nej, okej. Okay. Nej, just det. Jag sorterar efter A till Z. Liksom, så att det Okay. Jag sorterade i antal. Så att den var sist. Nästan. Okej. Okay. Okay. Yes. Där. Yes, så att då kan man göra sådana saker. Och då kan jag ju liksom... så som... Jag hade gjort min den här solpanelsfarmen till exempel. Ja. Nu kan jag lägga in alla de här recepten direkt i den här databasen för trevligt. Alla små prylar. Ja. Så. Och sen är det bara okej, jag vill crafta den här. Så får jag en solpanel liksom på stubben liksom, utan att man ska dra in spak och liksom det ska gå och det ska fixa och så. Eller ja, jag ska säga. Men du kan inte göra flerstegsgrejer, alltså om du vill göra en avancerad solpanel till exempel. Mm. Att den först ska göra en panel och sen så ska den göra, utan då måste du gå göra de stegen själv varje gång. Om du är med på vad jag menar. Ja, jo, det kan man ju. Ja. Fast å andra sidan, jag kom på en liten nackdel med just det här upplägget, att jag valde just det som ett exempel, för att de måste processas om jag inte har lediga saker. Alltså man kan göra så att koppla in så, här, så att saker och ting, låt oss säga att man har massa iron ore som ligger oprocessade. Så vill man macerata det och sen grädda dem i ugn. Ja, just det. Så att då kan man liksom lära upp den här att ja, skicka ut alla iron ore till en ugn och sen göra det här. Så, ja. Men jag tänkte ett lite enklare. Ja, vi kan ta något enklare. Project table. Så. Och för att göra ett sånt så behöver vi två recept till, tror jag. Jo, ett vanligt table. Och det kan du få göra här i crafting och utan. Du vet hur du... Ja. Ja, om jag hade haft någon sån material. Måste jag hämta ut det först? Ja, varsågod. Jag är bara tre. Ja. Eller så kan du få, jag har ju inventarium, men nu får du lära dig hur det fungerar. Alltså en vanlig sån workbench, ja, eller crafting table. Nej, precis, en helt vanlig workbench. Och sen lägger jag där och sen en code. Precis, den där M blank pattern ska ligga i lilla rutan. Ja, precis, och sen då är den där, har den där. Yes, då kan du klicka in i den här stora mackapären här borta. Ja, och sen tror jag att Man håller shift. Ja, precis. Så. Ser man vad det är för någonting? Ja, det är nästan som att du kollar på min skärm. För att precis när jag tryckte där. Åh, man håller skift. Precis. Ja, det vet väl att jag gör. Ja. Jag håller på med nätverk, så jag har ju kommit in i ditt. Ja, fan vad fräsigt. Mm. hur som, vi behöver ett recept till. Och det är ju själva receptet för Project Table. Så jag tänkte, jag gör ett sånt. Vi behöver... Sten, stone. Vi tar en hel stack där. Och sen behöver vi trä, det har jag. Och vi behöver chest. Ja, det hade vi där. Ja, du ser inte vad jag har lagt in, nej. För om jag går ur den där, då är jag borta till mig. Det är lite dumt att man inte kan samarbeta så. För nu hade jag lagt in allt utom sten i den. Jaha. Jag hade allting på mig. Precis. Och vi behöver en crafting table, sån där. Och nej, det var automatik som jag hade. Vi tar och lägger i så. Då har vi alla ingredienserna och då ploppar vi i där. Och man får behålla grejen, utan man bara klickar. Ja, precis. Jag märkte det. Man lär ut hur det är. Så, och sen stone. Så, och sen har vi en blank pattern där. Tar vi en code, så. Så där. Och då lägger vi in den där. Och sen, innan vi gör någonting, så ska vi
gör så här. Vi tar crafting table. Där hade vi 15 stycken. Då tar jag ut allihopa de 15. Sen tar vi chest. Och det ligger några stycken i här också. Ja, men de ingår inte i nätverk. Eller vart då? Där. Nej, det låg i project table. Okej. Okay. Att ja. Det är 9 stycken. Nej, det där jag tänkte demonstrera, det är just att det inte ligger några här i just nu i den i hårddiskarna. Okay. Så chest och crafting. Då får man tycka craft. För chest hade vi. Ja, det hade vi chest. Men då kan jag skriva project table. Då kan jag crafta där också. Så även fast jag inte har crafting table eller chest i inventar, alltså i hårddiskarna. Ja, okej, okay, så att den. Så då är den så intelligent att ja, men jag behöver det där för det där. Och då kör vi. Så, då har vi en. Så. Då kan vi sätta ut den där. Då har vi liksom. Då slipper man hålla på och styra upp recept och komma ihåg och alla händelseförlopp. Har man en gång lärt upp den så då är det bara att plocka. Så det är skitasmedigt, tycker jag i alla fall. Eller vad tycker du? Jo, det är helt. jag är så förvånad, liksom astound, det heter det på svenska. Ja. Ja, vad heter det? Tagen. Du är så tagen. Ja, du blir helt hänförd. Ja, precis. Nu ska jag hem. Jag åker hem och fixar det nu. Ja, precis. Gjort. Ja, det var väl inte så mycket, heter det, sån där år kvar. Nej, det har jag inte. Det var någon som kom och snodde allt. Ja, så här kvartskristall. Så. Ja, jag var förbi han lite tidigare idag. Liksom. Jag bara, du, har du någon kvartskristall som jag kan få köpa? Jag bara, ja, visst. Ja, så fick jag det. Liksom. Jag bara, vad ska du ha för det? Han bara, ja, men du kan hjälpa dig någon gång. Så hjälpte jag honom att plantera lite i åkern. Ja, precis. Det känns som att. Ja, precis. De kristallerna gick till det här bygget liksom. Det är lika mycket värt ungefär. Ja, ungefär. Du fick ju lite wheat och jag fick. Ja, just det, det fick jag också. Nej, men nej, jag hoppas att jag kan göra quartzkristaller utav UU-mäter, för då då kan jag själv sätta igång och bygga. Jag får väl lära den här maskinen massa UU-mäter-recept, känner jag. Jag har massa quartz dust också. Det ska vi gå och sätta i kompressorn, tror jag, och få till kristaller också. Ja, jo. Ja, precis. Jo, det gör det. Jag tror det kostar 4 stycken för en kristall. Ja. Så. Men jag tror att vi rundar av här. Nu har vi sett det här bygget och man kan stå här uppe. Fräset. Yes. Så att, men jag får tacka Skoffert för att han har varit med och busad lite. Ja, precis. Jag tänkte att jag skulle lägga upp en länk till din kanal på YouTubes, men du kan ju passa på och säga vad adressen är. Ja, det är ju Mr. Skoffert, MR. MR Skoffert. Inga understreck, det sitter ihop. Nej, inget sånt konstigt. Det konstiga är att det blev ett MR förut. Jag vet inte varför. Jag fick inte registrera mig som bara Skoffert. Och det är ingen annan som har gjort det heller. Så att... Ja, det är lite lurt. Nej. Ja, men då säger vi så. Och får tacka för att ni har tittat och tacka Skoffert för hans medverkan. Och så syns vi i nästa avsnitt. Ja. Men vi syns förmodligen. Nej, just det. Det här kommer upp lite senare. Ja, nej, men puss och kram på er. Sköt om er. Hej då. Hej då.